Jag kan väl börja lite kort och berätta min tid i Fiskis när jag var här. Jag minns inte de första åren, för jag flyttade hit när jag var ett år. Bodde på Mörtgatan och trivdes väldigt bra. Jag växte upp här och är otroligt tacksam för det. Så otroligt positiva människor, glada, en puls som tror man inte hittar någon annanstans. Hade en enorm frihet, man gick till grötfatet, kollade på ormar. Man ägnade otroligt många timmar nere på den här vackra IP som är här nere. Men på min tid så var det grusplan och inte konstgräs. Så att, men som sagt, skapade en hel del vänner också som har betytt väldigt mycket för mig. Sen så gick min resa vidare till Nacka. Jag hade inte så mycket att säga till om. Min mamma och pappa bestämde sig för att flytta. Jag tyckte det var jättetråkigt. Första året så cyklade jag då från Skogalund varje dag till träningen här i Fiskes för att spela med mina kompisar. Det var en bit. Man cyklade då gamla vägen via Saltsjödunes, Östervik och så upp hit och träna en och en halv timme och sen bara cykla hem igen. Men det var det värt. Men sen höll inte det längre, utan sen fick jag ju nya klasskompisar i Ektorp och började spela fotboll i Järla.